Sändningen presenteras av Då är vi tillbaka och då är det dags för Baltic HV från Lerum utanför Göteborg att möta Skuru IK lag 2. Och det här är ett returmöte. De här två lagen låg i samma grupp. Då vann Baltic HV den matchen med 13-7 när de möttes tidigare här under kuppen. Baltic HV har följande lag: Tindra Ekerborn, Klara Wolf, Emily Stomberg, Kajsa Lindberg, Anna Aurell, Amanda Johansson, Josefin Holm, Tilda Tunnell, Elin Johansson och Elin Heika. Och ser vi till Skuru så är det Caroline Fransén, Nike Brattnäs, Alice Asmundsson, Sofia Karlsson, Hilma Karlberg, Emma Norlén, Amalie Julabo, Aune Hilding, Klara Appelgren, Kajsa Lundin, Kajsa Kellerstam, Alice Kallner, Greta Hallman, Louise Burak, Hedvig Henriksson, Ellen Blomqvist och Tilda Devell. Ja, Baltic HV vann gruppen felfritt, vann 5 av 5 matcher, fick stå över åttondelen sen, spelade kvartsfinal mot Skåne, landskvartsfinal som de vann med 17-5. Och för Skurus del, som alltså låg i samma grupp, så vann de 3 av 5 matcher i gruppspelet, kryssade mot Dalarö och förlorade då den här matchen mot Baltic HV. Har ju chans till revansch nu. Vann stort i sin åttondelsfinal mot Sollentuna 25-8. Sen var det mer knappt i kvartsfinalen senast mot Tyresö, vann med 12-11. Och nu hoppas de att det kan bli en ny jämn tillställning här mot Baltic HV. Baltic HV i de vita tröjorna. Heika försöker hitta Linn Johansson. Elin Heika kommer till avslut därifrån. Räddning då av Caroline Fransén i Skurumålet. Sofia Karlsson, Karlberg, kommer kant av slutet och en räddning där av Baltic HV målvakten. Och fint läge och mål. Kajsa Lindberg. 0 för Baltic HV. Sofia Karlsson. Tillbaka till Sofia Karlsson. Alice Asmundsson, den är nummer 32. Som visade sig bra försvar sen av Kajsa Lindberg. Asmundsson. Och så tas det för många steg av Sofia Karlsson. Heika. Tilda Tunnell. Tunnell kommer till avslut. Och vi har gult kort samt en straff. Första straffen i matchen då för Baltic HV, Anna Aurell. Hon sätter den i stolpen. Straffmiss där från Aurell.
Karlberg. Asmundsson. Ja, fångas in lite grann där. Hilding försöker. Täpper till bra när Asmundsson kommer inte så långt fram. Karlsson, Alice Asmundsson. Och så är det passivitetsvarning. Kommer avslutet i mål. Och skur utjämnar. Gör det genom Sofia Karlsson. Tunnel. Vidare mot Lindberg. Han kan Heika få möjlighet. Och hon sätter den. Elin Heika och Baltikov återtar ledningen. Sofia Karlsson över till Hilma Karlberg. Och här är Aune Hilding. Karlsson. Karlberg. Ja, så är det lite svår passning att ta emot för Sofia Karlsson. Baksamma till Heika. Svår passning också där in mot Amanda Johansson. Trångt i mitten blir det för Karlberg, men frikast ändå för Skuru. Kantövergång kommer ifrån Hilding och det där är fint spelat, men en bra räddning ifrån Tindra Ekerborn som finns i Baltikov-målet. Ja, så får hon inte med sig bollen riktigt där, Lindberg. Men tas tillbaka ändå av Tunnel. Tilda Tunnel där med nummer 28. Ja, fint gjort när Baltikov ökar på genom Tilda Tunnel. Hilma Karlberg. Kantövergång igen här nu från Hilding. Hilma Karlberg. Svårt läge att skjuta ifrån och Ekenborn räddar. Ja, Hilding är där, men passningen går faktiskt fram ändå till Anna Orell som revanscherar sig för straffmissen. Hon lyckas snappa upp den där bollen som ju Hilding såg ut att bryta, men den hamnar ändå fram hos Anna Orell. Och då är det 4-1. Tre raka mål ifrån Baltikov. Hilding kan få nytt läge här. Ekerborn sätter igång. Johansson. Och så är det tuffa tag i mitten och Niki Brattnäs släpper ingen förbi sig. Tunnel. Innan nu till Lindberg. Kommer nästa läge och nästa mål. Linn Johansson. 5-1 för Baltikov. Fem olika målskyttar för dem också.
Louise Burakin är nu med nummer 8 här. Hilding. Så tar det stopp på väg fram, men frikast ändå före Skuru. Tilda Devel hindras också hon från att komma fram. Ja, fint avslut, fin aktion av Jularbo. Det andra målet för Skuru i matchen. Sofia Karlsson och Amalie Jularbo, målskyttarna. Kommer de med fart igen, Baltic Hov, men skottet sitter i ribban. Det är väl. Lindberg kastar den långt, hittar fram med passningen också. Vilket mål! Lindberg med passningen fram till Elin Heika som gör sitt andra mål i matchen. Perfekt passning fram. Och då är det 6-2 till Lerumslaget. Nu måste vi börja våga avsluta själva utifrån också. Kommer kant av slutet, men också räddningen ifrån Ekerborn. Ja, fortsatt Skurus boll. Hellerstam. Han får en ny chans kanske. Så blir det en liten lucka i mitten, men den täpps till. Det är väl var på väg fram. En boll som sen kastas bort. Lite slarv. Ja, det där är fint spelat igen. Nära för Amanda Johansson. Linn Johansson. Och så kommer Tilda Tunnell fram. Straff nummer 2 för Baltic Hov. Den första missade Aurell. Nu är det Elin Heika. Och hon sätter den. Tredje målet i matchen för Elin Heika. Sätter den förbi Caroline Fransén i Skurumålet. Norlén kommer inte fram. Jularbo. Ja, det har varit väldigt svårt för Skuru att komma till avslut. Här är den första halvleken bara 2 mål. Jularbo försöker, men det är lätt plockat för Ekeborn som kastar den bollen långt. Hittar rätt också. Här får Baltic Hov chansen igen och Linn Johansson gör sitt andra mål i matchen och väldigt snabba omställningar har de haft. Som har givit resultat 8-2 nu. Det är väl Burak. Ett avslut från håll och det hela slutar med en ny spelvändning och en passning fram till Heika som gör sitt fjärde mål. Elin Heika. Ja, titta på näst senaste målet. Den långa passningen från Ekerborn och fina spelet som nådde Linn Johansson. Thank you.
Ja, gör sitt bästa för att hitta en väg fram där i mitten. Ja, försöker igen. Tillade väl. Kalman spelar igång. Burak. Så kommer kantavslutet, men också en ny räddning ifrån Ekerborn. Som bara släppt två bollar förbi sig här idag. Lindberg. Johansson. Tunnel. Linn Johansson. Tunnel. Lindberg och så Johansson ut här till Heika som gör mål igen. Hon gör sitt femte mål i matchen. Skott för hälften av Baltikovs fullträffar idag. Sista ordet kan Baltikov få med 15 sekunder kvar av första halvlek. Men den bollen kastas då bort. Finns det tid för den sista skurchans möjligtvis. Bättra på siffrorna nu. Tickar ju tiden ut och vi har 10-2 efter den första halvleken. Ja, det har varit stor dominans för Baltikov och Elin Heika, därmed nummer 35. Här bästa målskytten för Lerumslaget. Fyra stycken spelmål och ett straffmål från hennes sida. Hon är mycket bra där på sin vänsterkant. Elin Heika. Ja, det blev ju stora siffror när de möttes i gruppspelet. Då vann Baltikov med 6 bollar. Nu är det 8 bollar som skiljer. Och Skuru lyckades bara göra 2 mål i den här första halvleken. Sofia Karlsson och Amalie Jularbo. Så det är mycket som tyder på att Baltikov är på väg mot finalen. Vi ska till en ordentlig scenförändring i den andra halvleken om så inte ska bli fallet. Det är en final som spelas 14 och 20 här på den här planen senare idag. Vi ska ju följa med ända in i finalernas slut. Vi kommer att följa händelserna här från Gubbängsfältet ända fram till 16-tiden i eftermiddag, så att det är mycket handboll kvar. Och efter den här matchen så är det dags för Bolton mot Tyresö. Det är då flickor födda 2000, semifinal där den matchen börjar 11:20. Men först ska det här spelas färdigt. Ja, det är ju ett ganska långt spel som de har. Olika lagen inleds ju med gruppspel och sen delas det in i A-slutspel och B-slutspel i den här turneringen. Så det är ganska intensivt matchande på bara några dagar. Och trots att matchtiden är lite reducerad, 2x15 minuter, så är det ju klart att det tar mycket krafter ändå. Fem olika målskyttar för Baltikov i den första halvleken här, och Elin Heika då med sina 5. Hon har gjort hälften. Ja,
det känns som att det har varit lite svårt för Skur att komma till bra målchanser, fått ta lite avslut från svåra lägen, och det har ju underlättat då för Tindra Ekerborn i Baltikov-målet. Så Skuru tar och spelar igång andra halvlek. Asmundsson. Till Sofia Karlsson. Så försöker hon trampa sig fram. Målvaktsbyte har skett i Baltikov. Klara Wolf har kommit in. Sofia Karlsson. Lite stillastående fortsatt, och det är svårt att komma till lägen här för Skur, och försvaret är ju väldigt bra. Baltikov släpper ingen förbi sig i onödan. Asmundsson. Kommer ett avslut från svårt läge igen från Sofia Karlsson. Ganska uppvaktad var hon där. Tunnel. Lindberg. Ja, det där är fint spelat när Baltikov ökar på. Tilda Tunnel med sitt andra mål i matchen. Asmundsson. Frikast för Sofia Karlsson. Asmundsson. Och så blir det Baltikovs boll. Johansson. Kajsa Lindberg. Lindberg. Tunnel. Ja, det där är så nära att de kommer fram där till det tunnel. Ja, ett fint mål från Kajsa Lindberg. Andra målet i matchen för henne, var hon som inledde målskyttet. Och nu leder Baltikum med 10 bollar. Asmundsson. Ja, kommer inte till avslut här heller, och Baltikum sätter igång. Det är en passning som går fram, och hon hittar en lucka från väldigt snäv vinkel. Anna Aurell. Andra målet i matchen för henne. Asmundsson. Vänta på första målet för Skuru i den andra halvleken. Hilding. Asmundsson skjuter därifrån, och gör de bra. Alice Asmundsson.
Peika. Lindberg. Och tre stycken skuruspelare på sig. Peika tillbaks till Lindberg. Ja, det är fint upprullat. Och det är nytt mål, Lin Johansson. För tredje gången här i den här matchen och 14-3. Den ställningen. Asmundsson. Ja, räddning ifrån Klara Wolf som kastar igång den snabbt. Hittar fram en riktigt fin passning och de ökar på genom Tilda Tunnell. Tredje målet i matchen för Tunnell. Devel. Norlén. Ja. Ja, det är Hilding försöker, men skottet inte på mål. Lindberg. Så förhastar de sig lite när de försöker sätta igång sen och kastar bort bollen. Heika tillbaks till Kajsa Lindberg. Ja, hon kommer fram, men det är låst. Heika. Går över den till Lindberg, vidare ut på kanten. Ja, det är vackert spelat när Amanda Johansson gör sitt första mål i matchen. Ja, mycket elegant. Lindberg först här ut. Och så in i mitten till Johansson. Ja, de försöker också skuren, men lyckas inte riktigt med det här japanförsöket. Lindberg. Ja, hon tar sig fram, Elin Heika, och gör sitt sjätte mål totalt, första i andra halvlek. Här öppnade sig på höger sida, men skottet är utanför från Kellerstam. Lindberg uppfattas tätt där av Jularbo. Ja, det är nog tryggt att säga att Baltikov kommer att spela final. Senare idag här trampas det över. Finalen i den här åldersklassen som spelas 14-20. Där kommer vi ha Baltikov med. Han leder här med 14 bollar med 6 minuter kvar. Lindberg. Aurell. Bak mot Lindberg. Så är det fint spelat återigen när de ökar på.
mot tunnel med sitt fjärde mål. Och där får Skuru som lag in sitt fjärde mål, Julabo. Med andra i matchen och 5 minuter kvar. Fint spelat igen och mål ifrån Amanda Johansson. Andra målet för henne. Norlén. Ja, försöker snurra sig fram där, tillade väl. Så sätter de stopp där i mitten med Kajsa Lindberg. Norlén. Ja, skjuter därifrån. Emma Norlén. Första målet i matchen för henne. Lindberg hittar fram med passningen. Riktigt bra, men en fin räddning också. Av Caroline Fransén. Av Tilda Tunnel. Och Johansson spelar igång. Heika till Lindberg. Teknisk miss här av Kajsa Lindberg. Karlberg till Karlsson. Norlén. Ja, tacken var god och passningen gick ju fram, men svårt att ta emot den där av Hallman. Lindberg. Och här kommer de med fart igen och mål blir det. Utsatt av Linn Johansson, hennes fjärde. Och då är det 25. Ja, det var bara 6 mål som skilde när de möttes i gruppspelet, men nu alltså 15 måls differens. Asmundsen försöker krympa avståndet, men slutar med Baltikovboll. Norlén, ja, de håller på att tappa den. Morell nära att ta tillbaka den, men Skuru kan anfalla med 2 minuter kvar. Baltikå på väg mot final. Heika. Lindberg kommer med fart igen och Elin Heika gör sitt 7:e mål i matchen och då är det 21-5. Norlén. Ja, Karlsson försöker ta sig fram. Norlén. Karlsson. Försöker hitta in på linjen, men där är Johansson. Här kommer nu Heika. Och det ökas på av Anna Aurell. 22-5. Aurells 3:e mål i matchen. Då är det bara några sekunder kvar. Ja,
Karlsson. Och det är Baltikov som får sista ordet. Där kommer de på bred front och det är Amanda Johansson som sätter 23-5. Ja, det var övertygande siffror ifrån ett väldigt bra Baltikov när de vinner här och tar sig till final. Vinner med 18 målsmarginal. Och Elin Heika var den bästa målskytten. Hon gjorde 7 mål. Och så hade de 2 4 målskyttar också i Tilda Tunnell och Linn Johansson. Och Anna Aurell och Amanda Johansson gjorde 3 mål var och Kajsa Lindberg gjorde 2. Men Heika här, den bästa målskytten av dem alla med sina 7. Och då är det final som väntar. Det senare idag 14:20 är starttiden för den finalen. Ja, då ska vi ta och göra oss redo så smått för nästa match. Semifinal flickor födda 2000. IK Bolton mot Tyresö. Det är start 11:20 på den matchen. Så då tar vi en kortare paus härifrån och så återkommer vi sen med starten på den matchen. Sändningen presenteras av